Välkomna tillbaka efter fikat. Den här sessionen heter Det fria ordet, vem har ansvaret? Och jag har upptäckt här under dagen igår att det här nog förmodligen är en av de absolut hetaste frågorna som vi har att diskutera i internetsverige just nu. Igår så satt jag bland annat på en session som heter Sociala medier i offentlig sektor, möjligheter och utmaningar. Och där kom frågan hela tiden upp, men vad får vi egentligen lov att göra och vem bestämmer vad vi får lov att göra och vem ska ta ansvaret för det vi gör? Och sen hade vi en annan session som handlade om video på nätet, vi kallade den revolution på alla sätt. Och när Måns Adler från Bambuser står där och berättar med kraft och glöd om demokratiseringen som det innebär när vi kan sända live-video från vilken mobiltelefon som helst, så vaknar naturligtvis frågan i publiken så här, men vem har ansvaret? Vem har ansvaret för att det som filmas och sänds är sant och riktigt? Vem har ansvaret för eventuella kränkningar som dokumenteras? Hela tiden så kommer vi tillbaka till frågan om vem som har ansvaret. Och i den gamla, tidigare, traditionella, klassiska världen så var det här ganska enkelt. För att det fanns en tröghet i systemen. Och det fanns en väldigt tydlig linje där man till exempel i traditionella medier hade ett systemansvarig utgivare. Och det var ganska så glasklart. Det är klart vi kunde ha synpunkter på det. Det är klart att det med någon slags förändring ändå flyttades över tid. Men det gick ganska långsamt. Men det gör det inte längre. Utan idag går det väldigt snabbt. Vi känner nog allihopa att vi stundtals har lite problem att springa i kapp tekniken. Jag tänkte vi skulle ta en lite spännande vinkel på det här, för ofta när de här frågorna diskuteras, ofta när vi pratar om ansvarsfrågan på nätet idag, så blir det ur ett ganska smalt perspektiv. Vi pratar juridiken kanske, eller vi pratar tekniken specifikt, eller vi pratar medierna. Nu tänkte jag att vi skulle bryta det på andra ledden, så det är klart att vi i den här frågan om yttrandefriheten på nätet och ansvaret behöver juridiken. Så att jag tänkte att vi skulle få inleda här med Mårten Schultz som är jurist. Jag kallar honom ibland för cowboyjurist. Han vågar sticka ut lite grann. Sen kommer vi ha antropologen Katarina Graffman som ger oss bilden av vad människorna egentligen tycker och tänker. Hur förhåller vi oss till relationerna på nätet? Sen har vi David Brax som ska ge oss den filosofiska bilden av det här. Så ni känner det väldigt humanistiskt allt det här egentligen. Vi lägger naturligtvis juridiken som en bottenplatta, men sen så tar vi en humanistisk ståndpunkt till det här. För det är någonting som också har sagts många gånger under internetdagarna. Att visst, teknisk utveckling är all ära, men det är ju egentligen människorna det handlar om. Så det är det jag tänkte vi skulle foka på. Sen kommer vi att ha upp på scenen också på slutet här Jonas Nordling som är Journalistförbundets ordförande. Och han kommer att få möjlighet att reflektera och spegla hur de traditionella medierna ser på den här utvecklingen. Jag kommer att hålla ett öga på Twitter kontinuerligt här, så att vill ni att vi ska spela in någonting ifrån er i publiken så kommer vi inte att springa runt med mikrofon i publiken, utan jag kommer i så fall att försöka hålla ett öga på det som händer på Twitter. Så att twittra under hashtaggen in12 eller ännu bättre egentligen adressera det direkt till någon av oss, så kan vi hjälpas åt att plocka fram de här frågorna. Jag tänkte inte säga så mycket mer än så, utan jag tänkte faktiskt att ni skulle få avnjuta en stunds Presi. Välkommen upp på scenen, Mårten Schultz. En applåd. Ja, tack. Kul att vara här igen. Förra gången så minns jag att det på tweetwallen stod att alla blev illamående av min Prezi. Jag tänkte att vi skulle återuppliva de här minnena tillsammans. Nu kör vi. Jag har 25 minuter på mig att prata. Jag har jävligt mycket att säga. Det finns en grundtanke när det gäller internet, och det är grundtanken om någon slags informationsfrihetens absolutism. Att det finns en presumtion för så långtgående informationsfrihet som möjligt. Både deskriptivt att det är så och normativt att det är bra att det är så. Information wants to be free är ett uttryck som används på väldigt många sätt. Inte bara i upphovsrättsliga diskussioner utan också som någon slags normativt påstående. En slags dogm nästan från internet.
Och ofta så förenas det här påståendet när det gäller yttrandefrihetsaspekten av det med en slags fatalism. Att vi lever i ett tillstånd just nu när informationsfriheten, den långtgående, nästan absoluta informationsfriheten, i vart fall som ideal, det är bara så att vi får leva med det. Det är ingenting vi kan göra någonting åt. Anden är ur flaskan. Tekniken har försteg framför de normativa systemen, juridiken och andra normativa modeller. Men det behöver ju inte vara så. Om man spelar tillsammans, om tekniken, användarna och juridiken samspelar, så går det att kväsa informationsyttringar som vi inte vill ha, eller som majoriteten av oss i alla fall inte vill ha. Och det här är väl egentligen det bästa exemplet på det. Barnporren har i princip raderats ut ifrån den vanliga sidan, alltså det är åtminstone det internet som jag tar del av. Jag vet naturligtvis att barnporren inte är borta, men att den har rensats ut ur väldigt många sociala internetmiljöer. Traditionellt så har yttrandefrihet alltid hängt ihop med olika modeller för ansvar. Det är som nachos och öl. Det är ett radarpar som alltid har funnits. De har alltid levt tillsammans, de här två. Vi har en massa klassiska värdekonflikter på yttrandefrihetens område. Vi har yttranden som kan leda till fysisk eller annan skada. Till exempel ett yttrande om anstiftan till mord. Det har ju alltid funnits en ansvarsmodell för det. Trots att det naturligtvis är yttranden. Vi har yttranden som leder till fara. När man ropar att elden är lös på teatern, det är ju det klassiska exemplet ifrån juridikens sammanhang på ett yttrande som borde vara i vart fall ansvarsgrundande på något vis. Och vi har privacyfrågan, privatlivsskyddet, integritetsfrågan. Traditionellt har i samtliga de här värdekonflikterna har det alltid funnits olika former av ansvarsnormer och ansvarsmodeller för att utkräva ansvar för yttranden som går för långt i någon mening. Ansvar, jag pratar om ansvar. Vi ska prata om olika modeller för ansvar. Ansvarsnormer är reaktiva. De medger att man kan reagera på vårt område då, yttranden som på något vis går över gränsen. Till exempel framkalla fara för någon eller hota någon eller något. Man kan också tänka sig, och det förekommer ju också på olika sammanhang, proaktiva regleringar för att motverka yttranden som vi inte vill ha. Och det mest extrema exemplet på det är ju förhandscensur. Ansvarsnormer kommer in i efterhand och pekar ut någon som ansvarig och i bästa fall tillgång till sanktioner. Utgångspunkten traditionellt har alltid varit att den som yttrar något, den har ansvaret. Det är utgångspunkten. Men så har vi utvecklat en mängd olika påbyggnader på den här grundtanken. Allokerade ansvarsmodeller, att vi pekar, det gäller juridiken men det gäller också i andra sammanhang, vi pekar ut någon som särskilt ansvarig för andras yttranden. Det kanske tydligaste exemplet är utgivaransvaret i den svenska tryckfrihetstraditionen. Men det finns andra former av allokerade ansvarsmodeller också. Och nu kommer vi till, börjar vi komma fram till temat då. Funkar det annorlunda på internet och borde det funka annorlunda på internet? Men innan vi funderar över om hur det borde funka på internet och hur det faktiskt funkar på internet, så vill jag säga någonting om vad den personliga integriteten är och varför den är skyddsvärd. Integritet är ett ord som har använts för väldigt mycket. Roe vs. Wade, det klassiska amerikanska Supreme Court-rättsfallet om rätten till abort, är egentligen ett integritetsfall till exempel. Integritetsskyddet i den traditionella juridiska diskursen har handlat om skyddet för den fysiska integriteten. Men när vi pratar om integritetsskydd i modern svensk debatt så tror jag vi fokuserar på andra saker. Eller det gör vi väl. Vi fokuserar på informationsintegritet. Rätten till ett skyddat privatliv på olika sätt. Och det finns många olika aspekter av den typen av integritetsskydd. Vi har rätten att kontrollera tillgången till vissa delar av privatlivet. Rätten att slippa en kamera på toaletten. Vi har rätten att kontrollera hur information används. Hur privat information om mig till exempel sprids i olika sammanhang. Och så finns det en massa andra aspekter. En sak som har diskuterats mycket i europeiska samtal på sistone är ju the right to be forgotten. Rätten att bli bortglömd. Men jag tänker fokusera på de första två punkterna. En första aspekt, den subjektiva aspekten, är att vad vi vill ha skydd för och vad vi behöver skydd för, det beror ju på vem vi är och hur vi lever. Vi har olika Gangnam Style. Det är väl en 500 000 som har sett honom sitta på muggen nu ungefär, är vi väl uppe i. Det är en subjektiv fråga delvis vad vi vill ha ett skydd för. Nämligen, de allra flesta skulle betrakta det som
det kanske värsta intrånget i privatlivet när det gäller fotografering och filmning, det är väl just toaletten, tror jag många. Argument för ett skydd för informationsintegritet. Några argument för varför vi behöver ansvarsmodeller och andra former av skyddsregler till förmån för informationsintegriteten. Det här är egentligen en konstig frågeställning. Vi har en skev svensk diskussion när det gäller information och integritet. Transparensidealet ligger så pass djupt i vår rättskultur så att det har påverkat så att vi har fått en svag integritetstradition. Det finns många andra förklaringar till att vi har en svag integritetstradition också. Men det, jag tror att den djupa övertygelsen om informationsfrihet i vid bemärkelse, transparens, offentlighet och också yttrandefrihet har påverkat informationsintegritetsdiskussionen negativt. Det riktigt märkliga i svensk kontext tycker jag är nu när vi ändå börjat få en lite nymodad integritetsdiskussion, det är att alla integritetsdebattörer lite överdrivet stannar vid hotet från staten. Samma personer som gick bananas i FRA-lagsdebatten kan tycka att det är fullt okej att lägga ut operationsbilder som någon i smyg har tagit på mig så länge det sker genom en länk på Flashback. Det här är ju en märklig inkonsekvens i synen på personlig integritet, att det bara är staten som står för hotet när vi vet att integritetshoten för väldigt många av oss inte i första hand kommer från staten också, men inte bara från staten i alla fall, utan också från lilla syster, från internetpöben i den mån man får den efter sig i något sammanhang. Helvetet är andra människor, särskilt i grupp. Och framförallt hoten kommer från de stora internetföretagen som samlar på sig privat information i en utsträckning som världshistorien aldrig tidigare sett. Det här är en helt ny form av integritetsutmaningar. Jag tycker ju att rätten till ett skyddat privatliv egentligen inte behöver några argument. Med annat, inte mer argument än skyddet från att slippa att bli torterad eller religionsfriheten. Men några argument kan väl tas upp. Det är en grundläggande aspekt av det mänskliga tillståndet att ha möjligheten att begränsa tillgången till vissa delar av sin privata sfär. Olika behov vid olika tillfällen, men att alla behöver någon gång begränsa sin privata sfär. Och det är, menar jag, en fundamental aspekt av möjligheten att kunna bygga ett fungerande liv, ett eget liv. Privatlivsintrång kan skada ekonomiskt men också ideellt, en annan aspekt av informationsintegriteten. Privatlivsinformation kan ibland betraktas som någonting man skapar och som man har en äganderätt till. Det här är en syn på informationsintegritet som liksom krokar in lite i upphovsrättsdiskussionen. Min information är min, det är jag som ska ha rätt äga den informationen. Man kan också använda sig av auktoritetsargument för att stödja informationsintegritets eller boosta informationsintegriteten, nämligen att vi faktiskt har lagar, inte vilka lagar som helst. Vi har en allmän integritetsregel i regeringsformen som vi inte har haft så himla länge, och så har vi den stora regeln i Europakonventionen i artikel 8. Men vi har inte, och det kommer kanske Jonas tillbaka sen, vi har inte en allmän privatlivsskyddsregel i TF och yttrandefrihetsgrundlagen som jag har varit mycket diskuterat på sistone. Och slutligen, den fullständiga transparensen kan fungera som ett fängelse. Och det här är ju en klassisk tankegång. Kolla, vi kör den här en gång till, va? Det är ju ingen som har kräkt sen. I can do this all night. Det här är Panopticon, det är Benthams vision om det perfekta fängelset där människor disciplineras eftersom de tror att de kanske är bevakade och möjligtvis också är bevakade. Själva möjligheten att alltid vara bevakad kan i sig fungera handlingsbegränsande, är Benthams tanke, som Foucault framförallt har utvecklat sen. Är det då annorlunda på internet? Är informationsfriheten som ideal helt annorlunda i internetkontexten om man jämför med kött- och pappersvärlden? En kombination jag är väldigt nöjd med har kommit på för kött- och pappersvärlden. Och det här finns en deskriptiv aspekt av att i realiteten så viktas informationsfriheten betydligt tyngre på internet. Att det är ett faktum att det är så. Och så finns det en normativ aspekt att det borde viktas betydligt tyngre på internet. Det vill säga att informationsintegriteten i de här värdekonflikterna som vi pratade om inledningsvis har en större tyngd i internetkontexten. Det deskriptiva argumentet först. På internet råder en närmast absolut informationsfrihet. Ja, det gäller ju inte rättsligt. Samma regler som gäller
i kött- och pappersvärlden gäller ju i stor utsträckning i alla fall på internet. Och dessutom finns det vissa fler regler för internetkontexten. I förhållande till staten så har vi ett generellt skydd genom regeringsformen och Europakonventionen. Där har vi allmänna privatlivsskyddsregler eller privatlivsregler. Europakonventionen är dessutom sedan 2005 genom ett epokgörande avgörande från högsta domstolen skadeståndssanktionerad, vilket innebär att om staten eller det allmänna kränker mitt privatliv under de förutsättningar som anges i Europakonventionen, då kan jag stämma staten. Så det finns en allmänt ansvarsregel för privatlivsskyddet. Hur är det gentemot de enskilda då? Ja, här ligger en stor börda rent rättsligt på förtalsreglerna. Förtal skyddar mot spridande av nedsättande uppgifter. Och det är inte bara upphovsmannen, den som kommer uppgiften från början, som kan hållas ansvarig, utan även andra personer. När det gäller Twitter så verkar det ha kommit att uppstå någon slags myt om att man inte kan bli förtalsansvarig för så kallade retweets när man skickar vidare meddelanden. Det måste man kunna bli. Det finns inget. Att skicka vidare en ärkränkande uppgift genom en retweet kan i sig vara förtalsgrundande. Så kan det finnas andra anledningar till att inte ett ansvar faktiskt föreligger. Men att det är möjligt, det måste vara. Hur gäller för bloggar, kommentarsfält? Ja, jag tänkte att jag inte ska prata så mycket om medierna, de grundlagsskyddade medierna, särskilt grundlagsskyddade medierna ska jag säga. Men hur är det med kommentarsfält på bloggar och sånt som privatpersoner reglerar eller styr över? Modererade bloggar, den som trycker på godkänt ansvarar för förtal i den uppgiften som kommer med i kommentarsfältet. Det är förhållandevis klart genom ett tiotal underrättsavgörande. Idag lämnar jag in ett rättsutlåtande i en tvist som rör förtal i omodererade bloggar. Kan en moderator som inte plockar bort en ärkränkande uppgift i ett omodererat kommentarsfält hållas förtalsansvarig? Jag påstår att det åtminstone civilrättsligt borde kunna vara möjligt. Det där är, jag vet att det där är en mesig formulering som ingen annan än jurist kan. Men mer än så kan man inte säga. Rättsläget är oklart. Det kanske kan gå. Det här var deskriptiva påståenden. Informationsfriheten är inte så fri på internet heller. Det finns samma regler där som annat. Hur är det med det normativa argumentet då? Att det borde finnas en närmast absolut informationsfrihet på internet? Ja, tanken är väl uppenbart orimlig. Samma argument som kan föras till stöd för inskränkta informationsfriheten, till exempel i form av integritetsskydd i köttvärlden, görs ju gällande även på internet. Och därmed bör juridiken också på internet, och nu behöver vi komma in på saker som kan uppfattas som kontroversiellt, tillhandahålla regler som gör det möjligt att utkräva ansvar av den som till exempel kränker min informationsintegritet. Men, och det är ju viktigt då, bara mot otillbörliga intrång, inte mot rimliga intrång. Man ska naturligtvis kunna granska makthavare och annat fortfarande. Och för oss som gillar internet, och jag är en sån faktiskt, så tror jag att det normativa argumentet också kan ha relevans för oss att, som en slags poäng, att vi borde skapa frivilliga miljöer för ansvarsutkrävande eller modeller för ansvarsutkrävande som inte innebär att man måste gå till domstol, om inte annat för att man därmed kan hålla lagstiftaren borta. För det tror jag ändå de flesta av oss vill. Vi vill inte ha allt för långa, stora inskränkningar i informationsfriheten i form av lagstiftning. Fattar du? Några för internet speciella svårigheter ska vi nämnas först. Anonymiteten kan göra det svårt att hitta den som är ansvarig. De modeller för allokerade ansvarsmodeller som vi har på yttrandefrihetens område funkar ju sällan på internet, med undantag för de grundlagsskyddade medierna och vissa bloggar som frivilligt har satt sig under de här systemen. Vi vet att det finns en tendens till att människor blir mer extrema i olika internetmiljöer. Anders Behring Breivik-rättegången illustrerar ju den diskussionen i alla fall. Vi vet att det finns problem med mobbar på internet. Vi vet att det finns tendenser, ökade eller större tendenser till att tro på falska rykten på internet. Det där är taget från en väldigt berömd uppsats av Cass Sunstein. Och vi vet också att integritetshoten är globala på internet. Så det här är ju nya saker, eller i vart fall traditionella problem som accentuerats i internetmiljön. Vad kan man då göra för att skapa ett integritetsskydd som går bortom den hårda juridiken i form av ny lagstiftning? Ja, jag skulle vilja se
Jag är väldigt nöjd med den här rubriken. Stäm varenda jävel. Jag skulle vilja se en utveckling där personer som är kränker andra stäms. Och jag skulle vilja se en utveckling där internetkommuniteten hjälper till med det. Där man skakar fram de som kränker varandra. Jag skulle vilja se ökade användningar av abuse. Där jag anspelar på en Jenny Holzer-tavla. Att man använder sig av abuse-funktionerna i större utsträckning. Och att man hjälps åt att göra det i kommuniteter. Jag vill att man letar reda på de som kränker och hänger ut dem. Ni kanske har läst om den här Gåke-journalisten som letade reda på en pseudonym på Reddit som hade kränkt många andra och hängde ut människan bakom. Naming and shaming. Kanske man kan ha en, jag spekulerar, en branschutsett ombudsman. Ganska många nationer eller rättsordningar har ju offentligt utsedda ombudsmannafunktioner för integritet. Man skulle kunna tänka sig att branschen går i förväg, precis som läkemedelsbranschen gjorde när lagstiftaren hotade med att komma med särskilda ansvarsregleringar för läkemedelsbranschen. Då skapar man sin egen frivilliga modell som alla anslöt sig till. Det är ju naturligtvis svårare i de här sammanhangen än vad det var för läkemedelsbranschen. Men det är bara som om man tänker fritt. Man kan utnyttja globaliseringen. Det brukar sägas att det är hårdare förtalsansvar i England till exempel. Ja, men det kan man utnyttja. Stäm England. Motverka integritetskränkningarna genom att leta upp forumshoppa i den mån informationen är spridd utomlands. Det här är skisserade strategier för hur man kan hantera integritetskränkningar. Men, och det är ju poäng här, det är bara i de fall det faktiskt är illegitima integritetskränkningar som jag skulle förorda sådana här lösningar. Och missbruk av de ansvarsmodeller som jag nu har skisserat kan redan beivras inom systemen. Information vill vara fri. Ja, det brukar ju sägas som någon slags maxim på i internetsammanhang ganska ofta. Men barnporrexemplet visar att det går att hitta modeller på frivillig basis i kombination med de traditionella reglerna för att rensa bort oönskade former av yttranden ifrån de internetmiljöer som vi lever i, de flesta av oss tillsammans. Gick jag över tiden, Jocke? Tvärtom. Hur det? Ja. Nej, men jag har inget mer. Jag var så jävla stressad av den här 25 minuters slotten som Jocke gav mig, så jag pratade på det bara helskotta. Ja, men då gör vi så. Då tackar vi Mårten så mycket för introduktionen. Tack, Mårten. Tack. Great. Tack. Det är ju kanske inte helt otippat att en jurist tycker att vi ska stämma varenda jävel. Det borde ju klira till bra i kassan då. Vi får ta den frågan sen. En annan punkt som du lyfter fram som jag tycker är intressant, det är när du pratar om naming and shaming. Och det är lite grann en diskussion som jag har haft med nästa talare, Katarina Graffman, där jag har ställt frågan ur ett antropologiskt perspektiv. Vad är det för någonting som händer egentligen i de sociala medierna och i de digitala kanalerna idag? Hur mycket självreglering och hur mycket självsanering är det som förekommer egentligen? Hur många är det inte som någon gång har ställt sig upp och sagt till någon annan på nätet att nu tyckte jag att du gick över en gräns, här bar du dig för jävligt åt. Vilka effekter kan det få? Det kanske inte är så att vi måste skala upp det här naming and shaming till någonting stort och strukturerat, utan det kanske är så att det bara händer i de mekanismerna som redan finns på nätet. Vi ska se lite grann om Katarina kommer att beröra just det eller om hon tar oss iväg på en helt annan spännande resa. Nu ska vi få möta antropologen, kvinnan, myten, Katarina Graffman. Välkommen upp på scenen. En applåd. Hej. Det är alltid så trevligt att bli presenterad där, Jocke. Jag blir så glad. Myten. Myten om internet. Myten om antropologen. Jag har inte så här flashigt presentation som vissa andra har. Jag har dessutom med mig så här pappers. Jag vet inte ens om det förekommer här bland åhörarna här. Jag kommer ju prata lite grann utifrån användarperspektivet då, såklart, eftersom jag är antropolog. Och som sagt, när jag fick frågan så tänkte jag, gud, vad ska jag göra på temat? Vad kan jag bidra med? Men jag skulle vilja återkomma till ni som var och lyssnade på keynote i förmiddags. Så kommer ni ihåg så var en bild att psykopater kan inte sätta sig in i andras perspektiv. Kommer du ihåg den bilden?
Och det är väl kanske lite det jag vill prata om, för jag har gjort väldigt, väldigt många studier av framförallt unga människor och hur de använder nätet och de nya medierna. Och jag tycker att det stora problemet egentligen när man jobbar med människor som håller på med nätet, utveckling av nätet och så vidare, är att man inte har det perspektivet. Du utgår inte från användarna, du utgår definitivt inte från de yngre generationerna. Och även skulle jag vilja påstå att hur mycket man än twittrar och använder nätet så kan man inte och kommer inte kunna förstå den yngre generationen och hur de kommer att använda nätet och på vilket sätt det kommer betyda för dem framöver. Så att det skulle jag vilja prata lite kort om. Och det som jag vill börja med, det som vi ser på bilden, så är det just att någonting som är väldigt tydligt när man är med unga människor. Jag får alltid frågan, ja men vadå unga? Och det där är jättesvårt att säga. Jag brukar säga att det beror helt på vad man liksom tittar på, var gränsen går någonstans. Men om man tittar då på yngre, om man tittar på sådana som är 15 år yngre, kanske 20 år yngre och så vidare, de som har växt upp i internetsamhället, så har de ett helt annat förhållande till medier och så vidare än vad vi äldre har. Och det intressanta är, när man försöker få dem att definiera på något sätt, så handlar det inte om att man använder medier. Utan medier är egentligen någonting som bara medierar sociala relationer. Media är någonting som de är. Och om man då tittar på 60-talet, Marshall McLuhan pratade om bodily extensions, media som bodily extensions, och vi är där idag. För er med unga människor, ni kanske har barn, tonåringar själva, när det inte fungerar så blir de jättestressade, svettas, blir röda ansiktet, och det är verkligen som att en del av deras kropp är borta. Det är väldigt, väldigt tydligt. Så när man tittar på unga människor idag så handlar det väldigt, väldigt mycket om att vi är sociala, och vad använder vi medierna till? Jo, till att socialisera. Och även fast det kan se ut så här som på bilden, så är det väldigt ensamt och isolerat ut, så är de extremt sociala när de är ute, för de sitter och pratar med sina kompisar. De spelar med sina kompisar online hela tiden, och det handlar hela tiden om det här sociala. Och det intressanta tycker jag är att den digitala identiteten fortlever ju oavsett tid och rymd. Den pågår hela tiden, oavsett om de är där eller inte. Och för dem är det en verklighet där de hela tiden försöker att uttrycka sin identitet i medierna. Och det här pågår ju ständigt, även fast de ligger och sover och så vidare. Och det blir ett sätt att förhålla sig helt enkelt till medierna. Jag har varit väldigt mycket inne på det här som jag tycker är intressant. Och det återkommer lite grann till det här med vad skapade man nätet till. Och vi äldre, vi vuxna, vi som kanske har varit med längre, pratar ju väldigt mycket om kunskapssamhället och informationssamhället. Och man har pratat väldigt mycket om nätet som den stora möjligheten och så vidare. Men tittar vi då på den här gruppen yngre människor, så är det väl snarare det här vi ser. Vad använder de nätet till? Jo, det är ett fantastiskt verktyg för att bygga och underhålla sociala relationer. Så deras internetkompetens bygger i stor utsträckning på att man skapar ett relationssamhälle. Och det innebär ju sin tur att vi kanske får se på framtiden på ett helt annat sätt. Får man då utgå från att de använder det för att helt enkelt bygga sociala relationer istället för någonting som vi själva utgår från med kunskaps- och informationssamhället, så kommer vi troligtvis att se en helt annan framtid. Och någonting som jag tycker är viktigt när man då förhåller sig till internet, till medias utveckling, så är det precis det här. För vi kan inte längre använda våra traditionella tankestrukturer när vi ska försöka förstå deras kunskapsinhämtning, deras inlärning, deras etik och moral. Det fungerar inte, vi måste utgå från deras verklighet. Och någonting som blir väldigt påtagligt när man tittar på hur unga människor förhåller sig, det är ju att informationsöverflödet och tidspressen att alltid ta till sig allting gör att vikten av fyrtornen ökar. Och det här är, när man är ute och studerar unga människor, så blir det väldigt intressant att se vilka är det man tar till sig som fyrtorn. Och vad är det man plockar med från dem? Och det handlar väldigt, väldigt ofta om att det är ganska välutvecklade fyrtorn som har en väldigt hög kunskap, allmänbildning, som beter sig på rätt sätt. Och det är de som blir på något sätt autentiska fyrtorn. Och det intressanta är när man tittar idag, när fler och fler av den här unga generationen förstår det här med algoritmiska gatekeepers, så blir det ännu tydligare att man söker de här mänskliga fyrtornen som får stå för någonting som blir oerhört viktigt ur ett ansvarsperspektiv för dem. Vi gjorde en studie till medierådet som handlar om Idol. Och intressant var där att se, för vi gjorde även en nätstudie under 2 års tid för att titta lite grann vad som hände på nätet. Och det här är väldigt intressant att se för den unga generationen. Och jag kommer gärna in på det här med
mobbing kanske på nätet. Jag läste faktiskt i Svenska Dagbladet idag, så tror jag att det stod att anmälan på mobbing och så vidare hade ökat med 104% de senaste, om det var 5 åren eller sånt där. Jag tror att det handlar väldigt mycket om nätmobbning eller att du sms-mobbar och så vidare, och det här med den anonyma möjligheten till det. Och det här är jätteintressant att se, för studerar man hur människor förhåller sig till den här typen av ansvar och etik och moral, så blir det tydligt att inom de nära grupperna så är det väldigt självreglerande system. Och det var ni lite grann inne på, det här att man vänder sig till dem som inte är schyssta i de här nätverken. Och där har det här fyrtornet en väldigt viktig roll. Att man liksom uppmärksammar de som kanske inte är speciellt schyssta mot varandra. Men det intressanta är då att titta om det är några som de inte har den här personliga kontakten med, som var tydlig på Idol. För där förekommer det väldigt ganska hårda bedömningar, hårda ord och så vidare. För där har man ju inte någon direkt relation till de här människorna. Men så fort det kryper ner och man får den här nära sociala relationen, så är det ett ganska självreglerande system. Och såklart gäller inte det alltid, men på något sätt så skulle jag vilja återkomma då till hela idén om att förstå hur de använder det här med att bygga sociala relationer. Och hur det kommer få effekt om 10-20 år. När de växer upp och hur de förhåller sig just till det fria ordet på nätet. Så att för att avsluta då, man är stressad av tiden här, Jocke. Så skulle jag bara vilja säga att jätteviktigt för alla som håller på att använda perspektivet och utgå från dem man faktiskt fokuserar på. Sluta prata användare och betrakta dem som människor som använder nätet och bygger sociala relationer på sitt sätt. För att också kunna skapa de bästa möjligheterna och lösningarna för dem framöver. Och det gäller ju även det här med ansvarstagande och det fria ordets ansvar helt enkelt på nätet. Tack. Tack så jättemycket. Jag börjar se effekten här nu av att hetsa folk lite för hårt. Vi ligger faktiskt 10 minuter före programmet. Det är helt underbart. För då får vi mer tid i panelen sen. Vi får mer tid att diskutera frågorna. Vilket betyder att ni får mer tid att få svar på era frågor också, som ni twittrar in i en stridström till oss. Det har kommit 2 stycken så här långt. Jag älskar att lyssna på Katarina, för att jag tycker att den här aspekten av människan är så fundamental och viktig i den. Men nästa talare tar det här egentligen till en ytterligare nivå, för filosofin ligger ju lite grann, ska man säga, över det mänskliga beteendet. Nästa talare har vi stött på i många sammanhang. Han är naturligtvis filosof, men han är också... har i alla fall skrivit om hedonism. Han har skrivit mycket om etiska värderingar. Han har skrivit mycket om kognition naturligtvis. Han förekommer ofta i radio. Har kunnat lyssna på honom med fördel där. Och han är en otroligt spännande människa som förmår göra det här väldigt kittlande. Jag ser mycket fram emot att vi ska få lyssna på David Bracks bild av det här ämnet. Välkommen upp på scenen. En applåd. Hej, tack så mycket. Det var översvallande och nu är jag lite nervös inför hur jag ska kunna leva upp till de här förväntningarna. Men 10 minuter före ligger vi alltså. Titta på mig nu medan de försvinner. Jag kommer prata om yttrandefrihetens värde och funktion, tänkte jag kalla det här. Den här biten. Och vi har under den här sessionen nu sett en gradvis degradering av den tekniska nivån. Jag har ingen presentation alls, utan ni får titta på mig. Om någon kan lägga upp lite keyboardkatt eller något liknande på skärmen, så vore jag tacksam. Jag är alltså lektor och forskare i praktisk filosofi vid Göteborgs universitet. Och jag undervisar i etik för förstaårsstudenter, och jag forskar inom ett projekt som heter When Law and Hate Collide, som handlar om hatbrottslagstiftning i EU. Och det är på den vägen som jag har kommit in på det här området. Så mitt intresse för det här ämnet, det kommer via den typen av yttranden som gör direkt eller indirekt skada, och frågan hur dessa kan regleras i lag, och i sin tur då, hur de här lagarna kan moraliskt rättfärdigas. Vi har 3 eller 4 poänger som jag kommer försöka ta upp på de här 10 minuterna som jag har fått mig tilldelat. Den första är att argument för yttrandefriheten kan komma i två huvudsakliga slag. Antingen så menar man att yttrandefrihet och frihet av lag har ett egenvärde, eller så menar man att det har ett instrumentellt värde, alltså det tjänar andra värden. Alltså, om yttrandefriheten och frihet av lag har ett instrumentellt värde, då måste det finnas andra värden som den här friheten på något sätt leder till.
leder till bättre resultat. Och då kan man alltså utvärdera yttrandefriheten. Det är också en slags vägledning för hur man ska reglera yttrandefriheten. En vanlig tanke när man pratar om frihet är att staten och lagens funktion är att se till att vi inte skadar varandra. Och att vi därför inte inkränktar på andras frihet. Vi ska se till att staten tillåter så mycket som möjligt. Men inte så mycket att vi skadar varandra och inkräktar på andras frihet. Anledningen är att vi är bäst själva på att veta vad som gör oss lyckliga. Därför ska staten inte reglera hur vi beter oss. Det är mycket bättre när vi själva försöker avgöra hur vi ska leva. Därför att staten kan inte ha den typen av flexibilitet som krävs för att en människa ska vara lycklig i sitt eget liv. Så därför så bör staten vara minimal i den här meningen och inte reglera om den inte reglerar för att skydda oss från varandra. Så är det en uppfattning om frihetens roll i staten och lagen. Yttrandefriheten överlag betraktas ibland som ett formellt villkor på en stat för att den ska vara godtagbar och för att samhället ska vara så öppet som möjligt. Och öppenhet verkar vara ett kardinalvärde hos ett samhälle. Det är bra med yttrandefrihet därför att det tillåter kritik, det tillåter opposition, det tillåter en mångfald av idéer att spridas i ett samhälle. Och det är uppenbarligen bra, för på det sättet kan vi testa ett samhälls legitimitet och se till att det inte stagnerar och leder till olycka för de som lever under det. Vissa människor, då, framförallt liberaler, brukar hävda att frihet har ett egenvärde. Det är något som eftersträvansvärt i sig självt, inte bara för vad det leder till. Så har vi till exempel John Rawls frihetsprincip som säger att vi har en rättighet att tilldela så mycket frihet som är förenligt med alla andra människors lika frihet. Helt enkelt. Det enda som kan begränsa vår frihet är andra människors frihet. Det är nämnvärt att den här principen, frihetsprincipen, den garanterar inte några goda resultat i övrigt när det gäller andra värden, alltså de värden som inte är begränsade till värdet av frihet. För frihetsprincipen är förening med väldigt olika utfall. Ett föredömligt fritt samhälle som tillåter att vi beter oss hur som helst kan vara väldigt ojämlikt till exempel. Det kan också vara ett väldigt olyckligt samhälle. Det är inte som garanteras av friheten. Det är bara någonting som görs möjligt utav friheten. Om istället yttrandefrihetens funktion är att tjäna andra värden, till exempel att se till att vi blir så lyckliga som möjligt därför att vi är fria att bli så lyckliga som möjligt, då kan också yttrandefriheten testas på något sätt. Då kan vi utvärdera hur effektiv yttrandefriheten är på att tjäna de värden som det är dess funktion att tjäna. Det innebär att legitima begränsningar av den här friheten är de som leder till optimala resultat vad gäller de här andra värdena då, som det handlar om. Det är alltså helt avgörande om vi betraktar yttrandefrihet som ett egenvärde eller som bara ett kriterium på ett öppet samhälle eller som ett instrumentellt värde. Det är avgörande för vilken diskussion vi ska ha när vi pratar om yttrandefrihet. Det är viktigt att människor inte pratar förbi varandra när de pratar om yttrandefrihet genom att missa det här faktum att vissa betraktar friheten som ett egenvärde och andra bara som ett instrument till andra värden. Så det är min första poäng. Den andra poängen har att göra med yttrandefrihetens vinster och kostnader. Människor som försvarar frihet och yttrandefrihet överlag brukar hänvisa till John Stuart Mill och hans klassiska text On Liberty, som förespråkar så mycket frihet som tänkas kan, framförallt vad gäller yttrande, därför att vi behöver de här yttrandena då för att se till att samhället är öppet och ärligt. Men det begränsas av den så kallade skadeprincipen. Mill skriver så här: "The only purpose for which power can be rightfully exercised over any member of a civilized community against his will is to prevent harm to others." Så skada ska alltså begränsas. Vi får begränsa friheter när de här friheterna leder till skada. Det innebär att yttrandefriheten bör begränsas när eller om den orsakar skada. Så det är en viktig fråga om yttranden faktiskt kan orsaka skada i den relevanta meningen. Och i vårt samhälle som Mårten var inne på så får vi inte säga vad som helst. Vi får inte hota människor till exempel. Det är inte bara det att vi kan hålla oss ansvariga för att skjuta någon om vi har hotat dem till livet. Vi kan också hålla oss ansvariga för att hota dem för att få igenom vår vilja. Hets mot olika grupper är någonting vi inte får ägna oss åt. Förtal, som Mårten var inne på också. Bedrägeri av olika slag, reklam av olika slag. Det är alla kategorier utav begränsat tal. Och det begränsas med hänvisning ofta till just den här skadeprincipen. Det finns ingen skarp linje mellan tal och handling. Man kan orsaka precis lika mycket skada genom att prata med någon, att uttrycka vissa åsikter som man kan genom att faktiskt fysiskt attackera dem. Och om vi kan skada människor genom att yttra oss, då kan vi också hålla oss ansvariga för den skadan som sker.
Om du ska göra en liten cost-benefit-analys av yttrandefriheten så är det alltså vissa vinster som finns med yttrandefriheten uppenbarligen. Det främjar autonomi, att människor får bestämma sig själva vilken uppfattning som de anser vara den riktiga. Det befrämjar någon mening sanningssökande, ett fritt utbyte av idéer främjar förmodligen att det bästa argumentet vinner eller i alla fall en chans att komma fram. Det befrämjar åtminstone en mångfald av idéer oavsett om vi hittar den riktiga idén i den här mångfalden. I förlängningen utvärderas alla de här vinsterna i termer av nytta. Alltså vi blir lyckligare, vi blir klokare och samhället blir i någon mening bättre därför att den här yttrandefriheten råder. Så det är vinsterna. Sen har vi kostnaderna på andra sidan. Och då har vi till exempel mobbning. Vi har hot, vi har falsk ryktesspridning som kan skada människor och skada deras möjlighet att få jobb till exempel. Kan i värsta fall leda till att de tar livet av sig eller blir dödade av andra människor. Hets mot olika grupper är också en sådan sak. Som är en kostnad, en bara kostnad utav yttrandefriheten. Frihetsivrare, och det finns fullt av dem bland nätaktivister, brukar säga att vinsterna är helt enkelt större än kostnaderna. Alltså, oavsett om vi räknar frihet som ett egenvärde eller bara som ett instrumentellt värde, är det så att det är bättre därför att vi har yttrandefrihet än vad det skulle varit annars. Så kostnaderna är inte alls lika höga som vinsterna. Alltså ska vi ha den här yttrandefriheten. Det är så man resonerar. Ett problem med det här argumentet är att kostnaderna och vinsterna fördelas inte jämlikt. Det är väldigt vanligt att de som säger att vi måste stå ut med en del obehagliga företeelser som hets mot folkgrupp till exempel, för alla de vinster vi får av ett fritt och öppet samhälle. Men de som säger detta är sällan de som mest är utsatta. Det är sällan de som tillhör de utsatta minoriteterna. Det är sällan de som drabbas av nätmobbning till exempel. Och om jämlikhet är ett värde, om jämlikhet är ett värde i sig själv, så är det här ett stort problem med yttrandefriheten. Att även om det är fallet att vinsterna i någon absolut mening överstiger kostnaderna, så är det inte de här fördelade rättvist eller jämlikt. Och det är ett uppenbart problem. Vi har också det faktum att yttranden kan tysta andra yttranden. En människa som blir mobbad kommer själv vara mindre benägen att delta i det här öppna samtalet och bidra med sina idéer. Alltså är det så att en fullkomligt frisläppt yttrandefrihet motverkar sitt eget syfte. Om syftet är, om funktionen med yttrandefriheten är att vi ska ha det här öppna samtalet, så kan vissa yttranden faktiskt motverka det här syftet. Och den typen av yttranden bör naturligtvis begränsas, även i yttrandefrihetens namn, så att säga. Det är så en generell invändning mot vad som brukar kallas för low value speech. Alltså tal och yttranden som har ett lågt värde, som inte tjänar de funktioner som yttrandefriheten har. Det finns ett svar som liberaler brukar anföra mot det här, och det är att lösningen till alla de här problemen med mobbning, med hets mot folkgrupp, är inte att begränsa tal utan att helt enkelt tillföra mer tal. Att säga emot de som mobbar, att faktiskt stå upp för den som är utsatt och så vidare. Och det här är en utmärkt idé när det fungerar. Det här är en teknik som används av flera personer nu på nätet. Jag läste häromdagen om hashtaggen Sign Your Son Is Gay, som började som en homofobisk hashtag där folk retade människor för deras homosexuella beteenden. Och den här hashtaggen har sedan blivit så att säga kidnappad av människor som helt enkelt vill uttrycka stöd för sina homosexuella barn eller för homosexuella överlag. Så det är ett klassiskt fall där det här fungerar. Där en typ av hets eller en typ av mobbning förekommer och människor talar på ett sätt och använder det fria ordet för att motverka det här. Ett liknande projekt pågår med Hanna Fridéns kärleksbombning utav mobbningssajter och mobbningssidor på Facebook. Där man helt enkelt går in i en sån här mobbningskommunitet och börja dela med sig av trevliga historier, recept eller berättelser om något, någon resa man varit ute på. På det sättet stänger ner hela den här funktionen som mobbningssajten har. Så det kan fungera, men det är ingen garanti. Det räcker inte uppenbarligen. Det är ett berömvärt alternativ, det är ett berömvärt initiativ. Men det är inte någonting som fungerar för att skydda alla. Det skyddar bara de som lyckas bli uppmärksamma på det här sättet. De som lyckas vara populära nog att dra till sig uppmärksamheten från andra. Så det räcker inte för att skydda de människor som behöver skyddas. Så det är den andra poängen. Att de här kostnaderna är inte jämlikt fördelade och kostnaderna är högre än vad man vanligtvis tror om man är optimist angående yttrandefrihet. Tredje poängen har att göra med ansvar. Vad är det vi har ansvar för och vad är det vi kan hållas ansvariga för? Jag vanligtvis brukar säga att vi är ansvariga för de avsedda och förutsägbara konsekvenserna av vårt handlande. Och det är uppenbart att om vi hetsar till
hetsar till våld mot en folkgrupp till exempel, och det faktiskt sker, så kan vi hålla oss ansvariga för det vårt hets som direkt eller indirekt orsakar det här våldet och så vidare. Som Martin var inne på, så är frågan var vem som är ansvarig till de här fallen. Och i klassisk märkelse så pratar vi om den som yttrar sig själv. Men det är också den som möjliggör de här yttrandena. De som ger en plats på sina tidningar, hemsidor, på sina bloggar och så vidare åt det här hotet, som också är ett ansvar. För de är också del av de kausala nödvändiga villkoren för att den här skadan ska ske. Om fullständig anonymitet skulle råda på internet, alltså vi har en anonym ägare också till domänen till exempel, så kan ytterst staten säga så hålla ansvaret för att ha misslyckats med att skydda en utsatt grupp från att bli utsatt för den här typen av kränkning. Det vill säga ansvaret för den här skadan kan läggas på frånvaron av en effektiv lagstiftning. Självklart kan man också fördela ansvaret på ett mer direkt sätt, inte till den som yttrar sig på ett hotfullt sätt, utan den som utför det här hotet. Det är de som ska hållas ansvariga, för det är de som är direkt ansvariga. Och det är vad klassiska liberaler brukar hävda. Men det är fortfarande så att om jag inte hade utfört med hotet, om en viss grupp inte hade satt igång den här mobbningskampanjen mot en person, då hade den här skadan inte skett. Det finns en kausal länk där mellan, och den bör vi uppmärksamma i ansvarsfrågor. Det finns här en filosofisk fråga som är olöst, kan jag säga, som de flesta filosofiska frågor dessvärre. Om vårt ansvar för de konsekvenser som också inbegriper andra människors reaktioner. Alltså det är inte bara, jag kan inte hållas ansvarig för att jag säger att det vore gott med tårta. Så råkar tårta vara triggerordet för att någon av er ska bli galen och börja skjuta bild omkring sig i den här salen. Det är inte någonting jag skulle kunna förutse. Även om mitt tal var en direkt orsak till den här skadan, så kan inte jag hållas ansvarig för det där. Men om det är förutsägbart vilka konsekvenser mitt yttrande kommer ha, då börjar ansvaret vila tyngre på mina axlar åtminstone. Här finns också en fråga om moraliskt ansvar och straffrättsligt ansvar. Det är förmodligen så att vi tycker att människor som mobbar är moraliskt förkastliga. De bör moraliskt fördömas. Vi bör motverka den här typen av utveckling på alla sätt som vi kan. Men kanske inte med hjälp av lagen. Det är inte så att vi tycker förmodligen att människor som aldrig skänker pengar till välgörenhet till exempel är något mening moraliskt klandervärda, men vi säger inte att det ska finnas en lag att skänka saker till välgörenhet. Därför att det finns en skillnad mellan moralen och lagen, och kanske är det just kring den här typen av yttranden som den här gränsen ska gå. Så det var jag att säga om ansvar i den här frågan. Fjärde punkten har att göra med vad som är speciellt med internet. Det är trots allt det vi är här för att prata om, och nu har jag hittills bara pratat om väldigt generella principer. Man kan säga att internet fortfarande i rätt stor utsträckning är som ett stort experiment i yttrandefrihet. Det är nu vi faktiskt kan bedöma vad som är effekten av en relativt fri yttrandefrihet. En av de särskilda egenskaperna med nätet är anonymiteten. Anonymiteten har vissa risker. Alltså alla socialpsykologiska experiment som har ägnat sig åt det här visar att människor beter sig sämre när de kan vara anonyma. Alltså kan människor bete sig på ett väldigt obehagligt sätt när de inte längre ser offret framför sig till exempel. Eller kan hållas ansvariga för vad de gör. Så en viss ansvarsfrihet uppstår när anonymitet råder. Sen finns det fördelar naturligtvis. Alltså viss regimkritik förekommer om man inte är rädd för repressalier. Det är egentligen samma effekt, det här rädslan för repressalier som håller tillbaka vårt beteende i det ena fallet. Och som möjliggör en viss typ av yttrande som har ett värde i det andra fallet. En annan särskild sak med internet är att talet kvarstår längre. Det har större spridning, det är också sökbart. Det multiplicerar naturligtvis både de positiva och negativa effekterna av de här yttrandena. Vi kan sprida kloka idéer väldigt snabbt, men vi kan också starta en spiral av negativa rykten väldigt snabbt som kan bli svårt att kontrollera i längden. Det finns naturligtvis generella risker med att reglera någonting. Både stat och individer kan missbruka lagen, så är det med alla lagar. Och det finns en nervositet naturligtvis på människor som förestår och har utnyttjat sig av ett relativt oreglerat internet. Att helt plötsligt tillåta stater och polisväsendet att ha en större inflytande på vad de kan och inte kan göra där. Så det finns en misstro mot statens förmåga att begränsa yttrandefriheten på ett rimligt sätt. Och misstanke att den tekniken som utvecklas för att begränsa nätmobbning och så vidare kan komma att användas till annan övervakning. Det är ett problem, det är ett legitimitetsproblem som vi måste adressera. Okej, slutpoäng nu. Nu har jag kommit fram till det sista jag ska säga här idag.
Naturligtvis, precis som Mårten tycker att vi bör stämma varenda jävel, så tycker jag att vi har ett behov av en ordentlig moralfilosofisk genomlysning av det här resonemanget. Om den här debatten ska kunna lösas så måste vi avgöra ganska viktiga principiella frågor om vad som är yttrandefrihetens värde. Vilka värden yttrandefriheten är satt att tjäna, eller om det har ett absolut värde i sig självt. Vi behöver med andra ord någon slags normativa resurser för att göra de gränsdragningar som måste göras mellan tillåten och otillåten begränsning av yttrandefriheten. Alltså, vilka värden är det som gärnas av yttrandefriheten? Hur viktiga är de här berörda värdena som frihet till exempel, den skada som kan hindras och den skada som kan ske genom en sån begränsning, och jämlikhet som då kan lida av den här typen av obegränsad yttrandefrihet? Som sagt, frihetsivare brukar misstro all typ av moralisk lagstiftning. Det är ett problem som har funnits med hets mot folkgrupplagen och med hatbrottslagen för den delen. Människor tror att det här är ett sätt att försöka lagstifta om moralen. Det är på något sätt illiberalt och därför otillåtet. Och det är ett legitimitetsproblem. Om befolkningen inte delar den här moralen som lagstiftas om, då har vi ett legitimitetsproblem. Avslutningsvis då, alltså, om vi ska reglera yttrandefriheten så måste lagarna vara så transparenta som möjligt. Uppenbarligen. De måste vara lätta att förstå. Det måste vara uppenbart varför viss typ av tal är skyddsvärt och annat tal inte är skyddsvärt. Vi måste vara säkra på att de rätta distinktionerna görs mellan relevanta åtskillnader här mellan skyddsvärt och kriminalt tal. Men vi måste också inse att de risker som finns med att reglera yttrandefriheten måste vägas mot de risker som finns med att inte reglera yttrandefriheten. Och det är den sista poängen jag har här idag. Tack. Tack. Tack så jättemycket David. Ta plats i soffan. Nu har det tagit fart på Twitter. Det är jätteroligt. Johan Tjäder tror jag han heter, tyckte att du krånglade till det för mycket David. Ska det behöva vara så svårt? Typ. Niklas Strand, Deeped, var inne på att du har ganska mycket av de gamla anarkistiska principerna i botten på ditt resonemang. Det kan ju kännas spännande kanske. Framförallt är jag nog böjd att hålla med Staffan Johansson som tyckte att det är intressant och spännande när du utmanar på det här viset som du gör många av de traditionella och undermedvetna uppfattningarna om vad yttrandefrihet faktiskt är för någonting och vad det betyder. Jättespännande. Nu ska vi ha en gäst till upp på scenen. Välkommen upp Jonas Nordling som är ordförande för Journalistförbundet. En applåd för Jonas. Tack. Välkommen. Tack. Ta plats i soffan. Och jag tänkte faktiskt att vi skulle börja i den änden Jonas, eftersom du inte har någon egen talarslott så får du sitta ner och berätta för oss istället. Vad tycker du om det du har hört och hur förhåller traditionella medier och journalisterna sig till det vi diskuterar nu? Ja, om jag börjar med vad jag har hört och sen så släpper jag kanske din andra fråga, kanske vi kommer tillbaka till den senare, så kan jag väl börja i det sista vi hörde Davids föredrag. Och det som den spontana känslan jag får när man hör den här typen av lite mer traditionellt akademisk föreläsning om värdeladdade moralfrågor, att kan man känna att det är precis det här egentligen som är demokratin, att det är den här typen av samtal som man måste kunna föra för att hela tiden ifrågasätta de rättigheter och de lagar som man har i sitt samhälle. Och jag undrar hur många av så att säga demokratins medborgare som deltar i den här typen av samtal. Och det är kanske det vi också ser effekten utav, inte minst på digitala plattformar idag. Att, ja, vi saknar den här typen av djupare samtal och plattformar att kunna göra det överhuvudtaget. Va? Så att, och inte minst kanske om man ska knyta an till vår värld, så tror jag inte heller att vi på redaktionerna har kanske den här typen av djupare resonemang kring vad egentligen som är drivkrafterna som utifrån vårt samhällsuppdrag. Så. Sen om jag hoppar så att säga till Mårtens färgstarka dragning så att säga. Du smakade alltså, länge på det året. Ja, men jag satt och funderade på upprörande. Nej, absolut inte upprörande, tvärtom lite mer, känns att saknade kanske lite så att säga braständare den här gången så att säga. Och kanske jag kan säga så här, Mårten, det är fantastiskt. Du har ju nästan utvecklat ett format i sig med dina dragningar så att säga. Det är ju fantastiskt, samtidigt som jag satt sen och funderade på vad var budskapet bortom all rörliga bilder som sådant. Och jag tyckte mig känna att själva mediet är budskapet. Ja, precis. Det var ungefär dit jag tänkte komma. Så du tog min punchline där. Men bortsett från det så var väl också ett budskap egentligen att
befintliga regelverk kanske i första hand ska prövas utifrån de situationer som faktiskt är något outredd om de träffar på svensk lagstiftning. Och det är väl lite så här, ja, det är väl en klok slutsats. Så här. För när vi rör oss i sån ny mark som trots allt den digitala sfären fortfarande är, så är det väl viktigt att man inte kastar sig ut och säger att vi måste lagstifta kraftigt för att få bort det här, utan vi måste pröva det vi har först och främst och sen konstatera att ja, det här räckte inte kanske. Så att, ja, jag kände faktiskt tvärtom att jag hade förväntat mig något kanske andra så här, tongångar, så att det kändes som att du har nyktrat till i vissa frågor. Så att, ja. Ja, så. Eller så sparar du dig till den här sittningen här, så att säga. Men det var spännande i alla fall. Och det ska vara kul sen att höra lite närmare kring det med branschombudsman som du var inne på, för där blev jag lite så här konfident för vilken bransch du egentligen tänker på som skulle stå för den ombudsmannen, men det får du gärna utveckla lite senare. Ni har ju en i pressen till absolut, exempel. Så att det är ju klart att vi är ju naturligtvis glada för alla som inser att alltså branschen ska kunna vara självreglerande, men här är ju definitionen av branschen kanske det svåraste av alls. Vilka är internetbranschen? Så att säga. Det är ju, men det är ju det kanske kan återkomma till. Katarinas dragning tyckte jag kanske var mest spännande som sjubarnsfar. Jag bedriver lite av den där forskningen som du bedriver hemma och män på amatörbasis. Så att säga. Jag försöker kartlägga deras konsumtionsvanor, inte minst då utifrån min egen bransch. Och det, alltså, utan att gå in i detalj på det du lyfter fram, så kan jag säga att här har vi kanske min bransch stora utmaning. Den här grupperingens användande av medier och deras egentligen också, ja, det blir mer och mer uppenbart att de får inte in den traditionella journalistiken i någon av sina världar. Så, alltså, det blir färre och färre som tittar på tablå-tv, färre och färre som tar del av tryckt media och journalistik via digitala plattformar är ju inget man per definition måste passera, utan det är ju någonting som man styrs till på ett eller annat sätt. Och tack vare mycket av de sociala medierna så hamnar ju många av kidsen ändå där förr eller senare, men det är inte alltid de kanske drar slutsatsen att det här var journalistik, utan det är bara någonting i bruset som sådant. Och jag funderar mycket på det här, framförallt spelen online och när man spelar via konsoler som man kopplar upp via nätet, så att säga, där kanske där vi ska finnas med vår journalistik på ett eller annat sätt som vi inte finns idag. Alltså, jag kan tänka mig att där har vi mycket att spinna vidare på, inte minst när vi ska leta framtida intäktskällor för journalistiken. Slå en signal ner till Sydsvenskan, för jag vet att de har jobbat lite grann runt det där med nyheter i gamingplattformar och så vidare, att försöka knyta ihop journalistiken med det. Mm. En sak du nämnde, Katarina, det är ju det här med avståndet mellan oss som inte är födda med det och de som är födda med det. Känner du, Jonas, att där finns ett problem också i, vad ska man säga, journalisterna som grupp, att man är ganska långt ifrån den världen som Katarina pratar om? Ja, alltså, jag tror att det är klart vi pratar om ett kollektiv på 20 000 människor, så att det är klart att det finns människor som är långt fram i utvecklingen, så finns det de som tycker fortfarande att det var jobbigt att lämna skrivmaskinerna. Liksom. Att så ser vi ut som människor, att vi är olika utifrån som utveckling och förändring. Men jag tror rent generellt så, jag tror inte journalisterna som kollektiv har problem med att anpassa sig till de nya medierna. Eller så att säga, utan, och jag tycker inte heller, det vi går igenom nu i branschen är ju egentligen inte kanske journalistikens kris, det är ju mera affärsmodellernas kris. Det är så att det, ska man befinna sig i den miljön, så är det ett helt annat sätt att dra intäkterna på. Men det är kanske ett annat ämne egentligen. Så att säga. Men innan jag släpper in dig där, Mårten, det kom en Twitterfråga som jag tycker relaterar här till Katarina, Torgny Hallenmark undrade om du kunde definiera lite grann till vad du menar med fyrtornen, för de är ju en slags informationsbärare, en slags centrala punkter i den här nya relationen som byggs upp. Och där kan man väl säga, så med koppling till Jonas, att tidigare så var det ju mycket journalistiken som stod för de fyrtornen. Men berätta lite grann, vad definierar fyrtornen idag? Jag skulle vilja koppla till det som du sa faktiskt, för apropå att de inte är där. För precis som du säger så hade vi ju kanske journalister som fyrtorn förut. Och då fick du per automatik någon sorts ansvarsmedvetenhet i och med att du ändå hade den typen av fyrtorn. För jag tänkte direkt där, jag kommer tillbaka till det, men jag tänkte direkt till exempel nedladdning. Du vet att det är olagligt och så vidare, men det är en självklarhet.
Och är du då i de här bubblorna där de befinner sig, så har du kanske inte per automatik de här ansvarstagande fyrtonen. För jag gör direkt kopplingen där, för då blir det här naming and shaming som man kommer tillbaks till, att det är det som kommer forma kanske bilden av ansvarstagande. Men fyrtonen kan vara vänner, syskon, kändisar, människor som man tror på, som man förlitar sig till, som man väljer ut. För att i överflödet så blir det ju extremt viktigt att ha sina små fyrtorn som man går till, återkopplar till och så vidare och följer. Där förut har varit kanske politiker, journalister och så vidare, en mycket, mycket högre utsträckning. Så fyrtorn handlar om viktiga personer som man väljer att på något sätt som underlättar ens informations- och ja, hela sin aktivitet på nätet helt enkelt. Och då förmodar jag att det finns olika fyrtorn, så det finns vissa som står som informationsbärare. Absolut. Finns det någon slags etiska fyrtorn också, de här som springer omkring? Det kan ju ofta vara då de här kanske kompisarna eller de här som man ser upp till i sin kompiskrets och så vidare. Som man väljer och som man tittar på. För då kommer vi tillbaka till det här också som du var inne på, att jag menar, är det ett fyrtorn som går in och liksom kommenterar en motkommentar till någon sorts liksom ärkränkande, så får du direkt effekt. Så det blir extremt viktigt, väldigt viktigt förhållningssätt tror jag, att komma liksom till rätta med den här typen av mobbing och så. Mårten, i slutändan så kommer ju allting att handla om att vi på något vis måste försöka anpassa juridiken, och vi måste försöka så hitta rätt i det här. Alla ropar efter någon slags regelverk. Och så. Hur, om du nu ska vara bärare av det, hur känner du när du har lyssnat på Katarina, David och Jonas? Reflektioner? Ja, men, ja, jag fick ju jättemånga reflektioner. En reflektion till Jonas. Det du var inne på som någon slags sammanfattning av vissa saker jag hade sagt, det kanske ligger, jag tror det var en av mina poäng, och jag tror att den är ganska viktig, nämligen att vi kan göra mer med det regelverk vi redan har. Vi har ganska många goda möjligheter till avvägningar. De är inte tillräckliga tycker jag. Till skillnad från Jonas så tycker jag att vi bör göra mer, framförallt när det gäller de tryckta medierna. Men i stort så tillhandahåller de ganska goda verktyg i de sociala medierna och de plattformarna. Och att vi kanske tillsammans kan hitta modeller där vi faktiskt prövar ansvarsfrågor juridiskt på olika sätt. Och då en utmaning som jag tänkte på utifrån vad du berättade om bland annat om digitala identiteter, det är ju att det vi pratar lite om vem som ansvarar och hur man kan ansvara så. Vi pratar däremot väldigt lite om vad som är skyddsvärt, det vill säga identiteten, integriteten. Kan man förtala en pseudonym? För många kan en pseudonym, ett internetalias som har använts i 15 år i massor med plattformar, var en minst lika viktig del av ens identitet som ens vanliga namn kopplat till den fysiska personen som man använder sig av när man lägger på Systembolaget. Jag blir nämligen alltid läggad på Systembolaget, vill jag säga. Jag tror du har med dina skor. Ja, med skorna, ja. Det är ju liksom också en aspekt av det. Och sen så en tredje association eller en fundering utifrån Davids anförande, det är att i de här miljöerna så tror jag det är viktigt att man hela tiden håller ögonen på vilka typer av intresseavvägningar det är man ska göra. Det är väldigt vanligt att man sätter informationsfriheten som abstrakt princip mot integriteten i ett enskilt fall. Och det gäller även i pappersvärlden. Tryckfriheten är så viktig så man måste få kränka kungen. Men det kanske är det viktiga avvägningen ska göras. Att yttrandefriheten är så viktig i det här fallet, inte som någon allmän princip. För då, man kan inte väga allmänna principer mot individuella intressen i enskilda fallet. Och den missen, den bristen, den gör vi hela tiden i den allmänna debatten. Vi sätter den stora allmänna principen på ena sidan, så sätter vi en enskild människas intressen på andra sidan. Och då vet man ju vem som kommer förlora. Det kommer ju alltid vara den enskilda människan, för den stora principen är alltid viktigare. Och det gäller alla rättighets- och frihetskonflikter som vi har egentligen. Så det var några tankar. Men din avslutande punkt här, det är det inte lite grann det du säger egentligen att vi ska göra när vi ska stämma varenda jävel? Jo, då är det ju individuella bedömningar i enskilda fall. Precis, och då har vi fått en Twitterfråga här som är väldigt direkt och tydlig så här. Betyder det att du tycker vi ska ha en small claims court, eller hur ska vi rent praktiskt hantera det här? Vi har det redan, det är det fina. Så länge ni begär skadestånd understigande halva basbeloppet, ungefär 20 000 spänn, så går ni till tingsrätten. Vardera parten står i sina egna rättegångskostnader oavsett vad som händer. Inga ekonomiska risker, så stäm. Det är det som är fina. Folk vet ju inte om det kanske. Att det kostar 400 spänn eller vad det kostar. Och 500 spänn kanske kostar nu. Vad kostar det, Daniel? Ja, det är något sånt. Lite pengar att gå till domstol. Så det är billigt. Det känns som vi borde ha en hashtag för det.
Vi får försöka komma på det. Ja. Men det är ju ändå så här att det du beskriver nu, det är ju någonting som fungerar på den lokala och nationella marknaden. Men internet är ju internationellt. Det får vi också påpeka om hela tiden här när vi sitter och säger att vi ska lösa det här på juridisk väg. Hur hanterar vi det? En internationell small claims court? Ja, nej, precis. Alltså, om jag skulle tänka mig ett idealt samhälle så skulle det vara att vi får en folkrörelse med hackare som hjälper kränkta människor och som söker upp alla som har vidarebefordrat den här kränkande informationen. Då får vi helt plötsligt in ekonomiska incitament. För om man tittar på retweetad förtal, kan vara ett par hundra människor, 5000 spänn från varje, det är rätt mycket pengar. Splitta kostnaden, den kränkta och hackaren som gör jobbet tillsammans med en juriststudent som gör det här som en hobbygrej. Jag skulle vilja se en folkrörelse av juridisk aktivism på internet faktiskt, eller som kopplat till internet på olika sätt. Men definitionen av kränkning där, alltså vem tycker du ska stå för den i den folkrörelsen? Den som finns i första hand. Alltså den på nätet? Den förtalsregel som redan finns. I Sverige? Ja. Ja. Men den ser ju lite olika ut som du säger själv. Beroende på var i världen du befinner dig. Så. Ja, ja. Ja, men det är ju som ett smörgåsbord av juridiska möjligheter. smörgåsbord kan man ha. Ja, nej, men det är som en, allt är inte en gott stor, på smörgåsbordet. Det är som buffén på Hogwarts. Det, är liksom, det finns allt. Men samtidigt låter Hogwarts nästan... är jättebra. Det är ju så här, där flyttar liksom allting rör sig. Det är ju magiskt allting. Ja. Liksom. Så det är jättebra att använda den som liknelse. Det är magiskt. Liksom. Automagiskt. Ja. Ja. Ska se om du kan stå för det sen när vi gör en transkription på det. Ja, precis. Men det är spännande, men samtidigt låter det lite grann som att du uppmuntrar till nästan en folkrörelse mobb liksom så här, där de här goda hackersen ska tomta omkring. Ja, men sen det här med retweetsen, det var ju spännande i sig att du tyckte att man ändå skulle pröva möjligheten att också kunna så att säga, riktas mot någon som sprider någonting vidare, men om man då som, i den så att säga, analysen ligger in, då börjar folk så att säga, kolla idioten och sen retweetar man. Hur skulle du så att säga, se ur ditt perspektiv i det? Då ska det ändå stämmas, eller? Alltså, ja, det kanske var lite tillspetsat. Ja, men det är ju så. Det är ju de grejerna vi går på. Nej, men alltså, just när det gäller retweets... För annars kommer alla göra tvärtomsretweets då. Liksom, så att, kolla, det blir ironiretweetade och så ja, blir det, faller allting i alla fall. Så, det kanske så det ska vara. Jag vet inte riktigt hur... Alltså, men vad man kan konstatera är väl i vart fall att vissa retweets skulle kunna utgöra förtal. Det är egentligen mer så. Jag menar inte att alla... Det finns ju förtal... I och för sig ärkränkande uppgifter kan ju vara försvarliga på olika sätt. Det kan ju till exempel finnas en poäng med att visa att titta vilken elak människa det här är genom att skicka vidare informationen. Det kan finnas olika typer av aspekter som gör det relevant att framhäva det. Så att det är inte så att alla som skickar vidare en i och för sig ärkränkande tweet alltid skulle vara ansvariga. Men gränserna för det finns mig veteligen inte ett enda mål än om ansvaret just för Twitter, som är ändå ganska många människor nu. Det finns lite Facebook-fall och det finns många, många bloggfall vid det här laget, men det finns inga. Så det är mest att jag är nyfiken på hur det ska se ut. Sen kan jag möjligtvis tycka att det är ett problem också. Om jag har förstått lagen om ärekränkning rätt till exempel, så spelar det ingen roll om det du säger är sant eller inte. Alltså även om det är sant så skulle du i så fall inte få lov att sprida det. Då tycker jag vi är inne på ytterligare ett problem kanske. Men hur ser det ut? Alltså jag tycker att när jag tittar på hur internet fungerar som någon slags egen organism idag, så tycker jag ändå att jag kan skönja att det finns en övervikt åt det goda lite grann. Alltså om någon slags allmän rättsuppfattning på internet säger att Wikileaks är en bra sak och övermakten försöker stänga ner Wikileaks, då tog det 3 timmar så hade vi 17 000 speglar av den tjänsten. Vi ser ju inte samma sak hända om det är en barnporrsajt man försöker stänga ner till exempel. Hur är det med ont och gott på nätet, David? Har du funderat något på det? Det där skulle kräva en ganska ordentlig undersökning naturligtvis. Men alltså, problemet är väl att... Definitionen av ont och gott till att börja med. Alltså, ja, precis. Men det kan vi alltid hitta nu, olika modeller för. Och sen kan vi jämföra med varandra och ha någon slags omröstning eller en diskussion om vad det där innebär. Men i alla fall, det finns, även om det är svårt med gränsdragningar, så finns det ganska tydliga fall. Alltså, vi vet att en nynazistisk sajt som hänger ut adresser till var judiska församlingsmedlemmar bor någonstans till exempel, det är förmodligen en ond del av internet och ett forum för demokratisk debatt kan vara en god del och så vidare. Om det är gott eller ont är det svårt att säga på det sättet, men det är ganska lätt att se att det finns vissa väldigt onda konsekvenser i alla fall. Och vi brukar säga att regleringar är lämpligt när det finns, när det är någon oskyldig som råkar illa ut. Mm. Även om man på det sättet tystar en viss del av den här diskussionen, så är inte det lika viktigt som att skydda de utsatta till exempel. Mm.
Hur tycker du det ser ut där? Du tangerade ju nätmobbingen, Katarina. Där har vi ju sett, i ljuset av att det har stormat upp runt nätmobbing, så har vi ju sett väldigt många kliva fram och säga att jag tycker nätet är en kärleksfest. Alltså det här hur man egentligen där också är väldigt kluven till. Vad säger ungdomarna idag egentligen? Hur är relationen till nätet som hat- eller kärlekskanal? Vilka lätta frågor. Ja. Nej, men så här då. Känner du att man tar större ansvar för att bära fram det goda än vad man tar för att bära fram det onda? Eller? Alltså det som man kan se, det är ju att diskussionen pågår. Och det här att alltid diskutera, att alltid genom samtal liksom komma fram. Snarare kanske, jag är ju lite inne på din linje också, det här med att stäm. Liksom. Jag menar att du får med dig i bakgrunden. Men samtidigt är det samtalet. Och i och med att det är så nu, alla vet, man har diskussioner i skola. Det liksom pågår ständigt. Små barn som liksom är ute på Facebook och så där, skickar ju antimobbnings liksom meddelanden till varandra. Man är fullständigt medveten. Samtidigt ska vi ju komma ihåg att människor och människans beteende, återigen det som du pratar om, att få vara anonym och vara liksom elak och få kräkas lite. Jag menar, det finns och det är väldigt starkt hos människor. Så att jag tycker att det är lite dubbelt, för att samtidigt som de vet och de skickar den här typen av information till varandra, så är det också så att det finns i det mänskliga beteendet, det här med att du liksom kan uttrycka det kanske negativt eller vara negativ och så vidare. Och det ger nätet enorma möjligheter till. Så att det är ju faktiskt lite dubbelt det. Som Niklas Strand brukar säga, internet är en kniv. Kan fungera på båda hållet. Vi fick en fråga här, eller ett påstående kanske, från Malin Krona, där hon på Twitter menade så att hon undrar om vi gör tillräckligt för att hjälpa dem som, vi som tycker att vi har förstått och vi som kan föra den här diskussionen, tycker vi. Om vi gör tillräckligt för att försöka hjälpa andra och få andra att föra diskussionen. Och jag kan ju säga, om man tittar på EUs utbildningsmål till exempel, så finns det ju en tydlig målsättning som handlar om den digitala kompetensen. Där finns ett utbildningsmål som handlar om den sociala kompetensen. Kan vi göra någonting där? Alltså kan vi till exempel i skolan hitta in till någon form av ansvarsutbildning? Någon? Och vad tyst det blev. Ja, men alltså, utbildning i ansvar. Däremot just den här typen av diskussioner som dalar in i sin föreläsning, den tror jag bara att den finns i ett klassrum i grundskolan kan vara tillräckligt för att man åtminstone föder vissa så att säga, tankar som idag inte finns hos det uppväxande släktet. Därför att man har inte det på så att säga, dagordningen att man för den typen av resonemang, utan det är fortfarande väldigt mycket testuggande utifrån skolböckerna så att säga. Och kanske inte den här typen av lite mer långtgående resonemang som man för så att säga. Nu kanske jag har en wrongbild, min fru är lärare, hon kommer hata mig för att jag sa det här, men jag tror faktiskt att det kanske saknas fortfarande den här lite mer grundläggande ideologiska diskussionerna. Det kan ju vara ett övergående steg också. Som du säger så är vi nu en generation av människor som inte riktigt uppvuxna med internet och där man inte tycker att saker som sker på internet är riktigt på riktigt så att säga. Därför så tillämpar vi inte samma ansvarsbegrepp där som gör i IRL. Som det heter. Däremot om man är uppvuxen med det här och alltid haft sociala kontakter kanske i första hand via nätet, så kommer också ens ansvarsbegrepp att tillämpas där kanske mer där än i verkliga livet. Och saker som händer i verkliga livet är inte alls lika långvariga, ligger inte kvar, blir inte sökbara på samma sätt. Det kan vara viktigare för människor, unga som växer upp med Facebook och Twitter, att vara ansvarstagande och en god person där än att vara det mot sina medmänniskor som de träffar. Men har vi inte också, vi söker ju oftast vi är lite rädda för diskussion och debatt i vårt samhälle. Och just om vi pratar om barnen just det, så att det ska oftast vara en signal att det ska vara konsensus, alla ska tycka lika. Och yttrandefriheten, precis som du är lite inne på själv, det handlar ju egentligen om att eftersom jag har rätt att säga något så måste du också ha rätt att säga något. Och så är min så att säga, skyldighet att lyssna på det du säger. Jag behöver inte byta åsikt, men jag måste åtminstone respektera dina åsikter. Du har ju ingen skyldighet att lyssna på vad jag säger. Jo, alltså om jag har en skyldighet att göra det om jag tycker att du har en skyldighet. Så. För att om jag kräver att dig att lyssna på mig måste jag ju så att säga, det är väl likställighetsprincipen om inte annat. Så att säga. Jag måste ju ställa samma krav på dig som jag så att säga, ställer på att jag ska ta in dina åsikter. Jag hörde inte vad du lyssnade på det så. Nej, precis. Nu får vi snart bara skönt där från början. Nu såg det så här, jävla pöben. Han är inte alls. Nu får vi snart skaffa ett rum till er två där, det känner jag. Men det är ju så här, tanken är ju att den här debatten, förlåt David, den här debatten ska ju utgöra en startpunkt egentligen. Hoppas jag då, där vi kan låta de här disciplinerna, de här vetenskaperna som sitter i sofforna nu, mötas och faktiskt lyfta det här till en högre nivå. Så jag har ju lovat publiken här lite grann att vi ska försöka lösa upp den här knuten och att ni ska leverera en tanke som de ska grunna vidare på efter att vi är färdiga. Och den ska vara förpackad i en 140-teckens tweet.
Och jag tror jag vet vad det kommer att stå i din möjligtvis. Men ni andra får ju fundera på vad det ska stå. Men jag ska ge er en sak till att fundera på. För det är ju någonting spännande på nätet här nu nyligen. Faktiskt så sent som igår så var det ett nytt svenskt startup som lanserade en ny tjänst som heter Memoto. Eller egentligen en hårdvara och en tjänst som heter Memoto. Och det är en liten kamera som man sätter på sig och så fort den sitter på dig så tar den 2 bilder i minuten. Konstant. Utan att du behöver göra någonting mer. Du bara sätter den på dig så tar den 2 bilder i minuten. Och lägger du ner den så slutar den, men så länge den sitter på dig så gör den det. Och det här sparas då, alla de här bilderna över tid sparas i din egen lilla tjänst på nätet och sen kan du därifrån då välja att publicera ut dem. Och det har startat en jättestor och spännande debatt nu på internet runt det här fallet. Alltså, min rätt att dokumentera det som jag ser och det jag har runt omkring mig möts ju här och stöts ju ganska tydligt emot andras rätt att slippa bli fotograferade. Och när det här sker i ett slags lifelogging-perspektiv så uppstår det en fråga som jag tycker tangerar det som vi diskuterar här nu. Så vad är Martin Källström som är vd för det här företaget? Han kommer att behöva sitta i en herrans massa tv-soffor nu och föra argumentation runt det här. Kan ni ge Martin något tips? Hur känner ni för den här tjänsten? Integritet och ansvar. Jonas, ska du börja? Ja, det var ju schysst. Jag fick börja med den då. Så att jag kan säga, jag har inte satt mig in i detaljerna fungerar. Så att säga, hur läggs bilderna? Har man en egen, så att säga, det är lite blogg? Så att säga. Du har en egen sluten filarea där bilderna landar. Så de publiceras inte för allmänheten, utan det är bara för ditt eget bruk till du väljer att publicera. Det är ingen skillnad gentemot Instagram eller vad som helst. Så att du bestämmer själv vilka som ska... Vad är frågan jag ska egentligen ge honom råd att svara på? För det, Är det här ett integritetsproblem när det bara är du själv som ser bilderna? Alltså, det är ju inte tjänsten som är integritetsproblemet. Det är ju den eventuella bild som skulle kunna vara. Så att säga, och det beror ju på vad är det för bild vi pratar om. Men där har vi ju en lagstiftning på gång nu med den nya fotolagen. Ja, vi vet att regeringen gärna vill få en lagstiftning på gång. Nu har det stoppats upp, men jag vet ju att justitieministern har ju, som hon säger själv, en tydlig beställning att komma med den här lagen. Och det, ja, vi är lite oroliga vad det ska leda till, men det finns ju ingen lagstiftning idag i den frågan. Och i det här fallet så återigen, vad är det för bild vi pratar om? Vi ska inte bryta ner det vi ska inte stanna i generaliseringen, utan det är ju bilden som sådan som ska avgöra. Men då gör vi så här. Mårten var inne på de här, alltså, jag antar att det var så här, bildkollaget kring kungen senast här, liksom, om man är... Ja, kränker man en person med den bilden? Ja, det kanske man gör. Men bilden var väl inte riktad mot en person utan mot ett ämbete. Och då blir det en diskussion som säger, kan man kränka ett ämbete i sig? Vi gör så här. Du ska få chansen. Du får inte 140 tecken på en sån fråga. Va? Nej, men 140 tecken får du sen. Det är inte relaterat till henne. Men däremot så vill jag att du ska fundera på den. Och så... Men jag kan ju vända på ett sätt att om man skulle så att säga, lyfta ur vårt perspektiv, såklart finns det ett utgivarskap, så finns det också ett regelverk kring vem som ska ta ansvaret. Så nu får jag om det här är något som ska... Så att säga, ska gå under ett klassiskt utgivarskap. Det låter ju inte som det. Nej, det här är en personlig device. Ja, du bär den själv. Alltså. Men du får gå in och titta på caset, titta på debatten. Och ja, men vad är det för bild? Det är ju det. Visa mig en bild så ska jag ta ställning. Ja, men det är ju bilder hela tiden. Ja, men alltså det är en bild på en blomma. Ska du ta ställning till varje enskild bild? Det är väl integritetstänkande på något sätt. Nej, men om jag sitter här nu så tar den här kameran i detta fallet. I och med att jag har satt mig här och ställt upp här så kan jag inte heller hävda till integritetstänkande. Okej, du får klura lite grann. Jag vet inte, jag har inte vad frågan. I debatten är det många filosofnamn som har farit omkring, kan jag säga. För man gör det här till en filosofisk fråga också. Hur känner du för det, David? Kan du göra någon koppling? Egentligen är det ingen skillnad på det här och vanligt videofilmande på en semester till exempel, där man råkar få med något som skulle kunna uppfattas som integritetskränkande. Och det är väl finns redan lagar som sköter det. Så det verkar inte vara något principiellt nytt på det här. Om jag ska ge ett råd till dem som har utvecklat produkten, är väl att ha ett samarbete med dem som utvecklar den här mjukvaran som ersätter alla bilder på politiker med katter. Mm. Till exempel. Och så kan man då anmäla sig själv och säga att varje gång min bild förekommer i en av de här, då ska det ersättas med en bild på John Stuart Mill eller vad det kan vara. Det är bra att välja John Stuart Mill också. Det här la man ut på en tjänst som heter Kickstarter, och de blev omedelbart finansierade av crowden. Det första målet de hade satt på $50,000, det spräckte man på ett par timmar bara. Sen ökade man till $150,000 och inom 24 timmar hade man fått de pengarna också. Crowden gillar tydligen det här. Vad tror du kidsen kommer att säga? För nu är det nog mest nördare, Katarina. Vill man ha det här? Alltså,
Jag tycker det är så svårt, för du ser ju också, du ser ju den här övermättnaden också. Jag menar, de håller på med Instagram mest och liksom ut med bilder hela tiden som de tar själva. Visst, det kanske kan vara häftigt till att börja med om man går ifrån integritetsbiten, men vem kommer ha tid? Jag menar, de är redan liksom så. För vem kommer det vara intressant? Alltså, jag vet inte. Det är lite blandat där, måste jag säga. Vad är liksom själva idén egentligen, förutom att det är ballt först? Men vem fan kommer ha tid? Liksom? Jag menar, det frågar vi oss ofta. Vem kommer ha tid? Men det är väldigt intressant om man har haft en arg diskussion med sin partner eller något liknande, och då följer upp i efterhand vem det var som sa vad egentligen. Mm. Precis, det är faktiskt så att efterhand som de utökar pengarna de frågar efter, så kan man också så önska vad man vill att tjänsten ska kunna göra dessutom. Och just att kontinuerligt spela in ljud, det har redan kommit som ett önskemål. Så att utöver bilder så ska den ta. Vad säger du, Mårten? Men alltså, det här är otroligt spännande. Det är två bilder i minuten, eller vad sa yes. du? Och så begränsar man vem som kan se, eller man kan begränsa i alla fall. Yep. Och jag antar att man också kommer... Default är begränsat. Ja, okej, men man kan... Alltså det är ju en integritetsproblemskala här, från det lilla formatet att man tar två bilder i minuten och visar för sig själv bara, till att man har fullständigt rörliga bilder tagna av miljoner människor som går direkt ut på webben. Google Glasses. Google Glasses, ja. Det kallas ju ibland i Google-diskussionen för omnivalence, att alla alltid är bevakade. Och då är vi ju inne i den här Foucault-bilden av panoptikon, att man alltid är granskad. Det är man ju i sig inte. Man kan ju stänga badrumsdörren om man inte är... Om man inte är Gangnam Style. Men annars så finns det ju liksom... Och då har vi ju ett massivt integritetsproblem. Så, men inte nödvändigtvis kanske något som borde vara ansvarsgrundande. Det vet jag inte. Det är väldigt spännande. Ja. Ska jag ge ett råd, så är det väl det, egentligen bara det som du började med, Jocke. Att poängtera att vi alla borde få ha en rätt att få visa vad man ser. Mm. Spännande ståndpunkt. Då ska vi göra så här att vi låter panelen leverera sina tankar. Och jag förstår att det är en svår utmaning, men vi börjar med Mårten. 140 tecken som gänget kan twittra ut sen. Hur tar vi debatten vidare? Vad vill du säga? Geeks. Leta upp en jurist, gift dig med henne och gör lite nytta där ute i domstolarna. Gud vad bra. Katarina? Måste man leverera nu eller? Vad sa du? Man får inte tänka ens. Jo, vi kan göra så här. Du kan lägga en tweet så kan vi retweeta den sen. Ja. Vill du göra så istället? Ja, så tycker jag. Okej, det är gött. David Holtman. Uppmaning att tänka på en fråga helt enkelt. Att överväga yttrandefrihetens värde och funktion. Oh. Jonas, du ser bekymrad ut. Ja, jag är inte riktigt med på vad frågeställningen var som jag ska svara på. Men jag utgår från att det handlar egentligen om vi ska säkerställa kvaliteten i yttrandefriheten på nätet. Och, så att säga, och framförallt också ansvarsutkrävandet. Men jag kan väl säga så här, om man skulle säga någonting så tror jag att det... Att man måste, och det är väl ingen kioskvälter att jag förespråkar journalistikens värde även i nätet, så att säga, forum. Det vill säga att, som man ska säga, att inse värdet av en riktig källkritik. Så. Bra, källkritiken fick vi dratt en lans för. Skolverket har en sajt som heter Kolla källan till exempel, den borde alla läsa. .se har satt ihop en speciell rapport också om källkritik, borde också alla läsa. Med det, kära vänner, så vill jag tacka den här eminenta panelen för tiden, och jag hoppas att vi nu ser till att den här debatten verkligen lever vidare. Min avslutningstweet, den lånar jag ifrån dig, och då säger jag, stäm alla jävlar, så ser vi var det landar. Tack ska ni ha för er tid. Tack.